En björn. En räv. En varg. En ekorre. Ett rådjur. Ett vildsvin. En älg. En hare. En igelkott. Ett lodjur. En fjällräv. En hjort. En grävling. En antilop. En zebra. En lama. En bison. En kamel. En buffel. En noshörning. En flodhäst. En elefant. En giraff. En bäver. Ett lejon. En koala. En hyena. En tiger.
En apa. En känguru. Ett piggsvin. En puma. En leopard. En jaguar. En gepard. En panda. Ett vårtsvin. En dingo. En tvättbjörn. Ett murmäldjur. En utter. En råtta. En mus. En springråtta. En lemur. En myrslok. En sengångare. En kapibara. Ett myrpiggsvin. Ett näbbdjur. Ett bältdjur.